Ja, mina anteckningar. Jag får börja från början och säga kamrater, vänner, fiender, så får jag med alla. Liksom. Jag tror att det är ganska viktigt. Jag får börja med det som jag tycker är det enkla utgångspunkten. Det är detta att vi lever idag i en konsumistisk bubbla. Det är helt klart att vi gör så. Att det är presset. Vi förtränger alla de centrala problemen när det gäller klimat, när det gäller miljö, när det gäller biologisk mångfald, som i slutändan har att göra med klimatfrågorna också. Vi har sett bara de senaste 2-3 åren här hur de här ekonomiska frågorna som rör skuldkris och eurokris och allt möjligt annat har helt enkelt drängt alla de här avgörande frågorna som vi borde diskutera även i så här sammanhang på sådana sammankomster. Och jag ser också att om man tittar på hur den politiska offentligheten ser ut, så ser det faktiskt inte särskilt bra ut, därför att förra valrörelsen 2010 talades det väldigt lite om klimat och miljö. Det är helt klart att det var nästan utstruket ur den politiska agendan. Jag, med stor häpnad, så såg jag det där rulla förbi. Och dessutom, det är ju värre än så faktiskt, därför att vi har alltså en politisk offentlighet där de stora kelgrisarna, alltså de grupper som de stora partierna är ute efter att nå och blidka, det är just de människor, de grupper som sätter störst ekologiskt fotavtryck i världen. Höginkomsttagare i storstäderna. Det är de som är centrala för alla politiska ansträngningar, vare sig hos Moderaterna eller Socialdemokraterna, och även Centerpartiet vill jag påstå. Och då är det ju inte så förbaskat konstigt att det vi kallar för natur eller miljö eller vad vi nu vill kalla det för idag, att detta sätts på undantag oavbrutet. Jag tycker inte det är något egendomligt att människor blir allt mindre intresserade av att söka sig ut i naturen, att de till och med blir rädda för skogen. Det är en helt tragisk utveckling som har inträffat. Undersökningar visar det, att barn idag är rädda för att kliva ut i naturen därför att de får den här rädslan överförd från föräldrar som aldrig har satt sin fot i skogen. Och det här är ju någonting som egentligen vittnar om vilken slags civilisation vi har. Jag tycker inte det är konstigt på något sätt. Alla de här trenderna som har påpekats handlar ju om detta, att vi lever i denna konsumistiska bubbla. Helt klart är det så. Alla de här äventyrsfantasterna som nu kastar sig ut till höga transportkostnader bort i Himalaya och allt vad det kan vara, är också ett uttryck för allt det här. Så jag tror att det är där någonstans vi måste börja för att komma någon vart. Under alla sådana seminarier så pulserar de där frågorna. Vi kommer liksom inte förbi det, och det tycker jag är, ganska trött på alla dessa egentligen avledande manövrer som vi ser i den politiska debatten. Jag håller med om den personen, forskaren här från Jägarförbundet här, som pratade om att vargfrågan blir en sån här idiotdebatt. Och det är så. På många sätt fungerar den som en avledande manöver för att vi inte ska diskutera de viktiga frågorna. Jag tycker verkligen att det är så på många sätt. Rubriken på hela dagen här då, om jag har antecknat rätt, det är ju se men inte röra. Och det där är ganska träffande faktiskt. Det är ju så att vi på sin höjd vill konsumera naturen via upplevelser framför tv-rutan. Och vi rör oss inte särskilt mycket i det där vi kallar för naturen. Det gäller till och med trädgårdsodling. Om det är något jag brukar hålla på mycket med, så är det trädgårdsodling. Och det har ju varit en stor boom de senaste 10-15 åren, som ni vet, ni som har varit på trädgårdsmässor och sånt där. Men den där boomen, den handlar ju inte om intresse för växter och olika rosor eller någonting egentligen, utan handlar om prylar man kan ha i sin trädgård. Japanska broar, sittbara, sådana man åker omkring på. Det flyter ju loss ett helvete varenda söndag ute i byarna runt om i landet där alla sätter sig på de där stenplattor och fontäner och sådana grejer. Alltså, trädgården har blivit en förlängning av inredningsbranschen. Det ser man ju direkt när man läser alla de här. Det är därför som de här trädgårdsartiklarna numera dyker upp i bostadsbilagorna i tidningarna. Och det där, alltså jag har mött trädgårdsintresserade människor som tycker det är jätteroligt med trädgård, om det inte vore för detta att man måste ha med jord att göra. Det var ju någon som pratade i början, Sverker tror jag, om någon som fick ett lass gödsel i gåva, i födelsedagspresent. Och det var Elin Wägner, som det var där. Det är ju en mardröm för många som sysslar med trädgård, att det dyker upp gödsel i trädgården också. Och det där är ganska fascinerande, för att jag tror att det är lite grann så att vi har blivit, av den civilisation vi har stängt in oss i, så har vi blivit biofober. Det är ett ganska bra ord detta. Lägg det på minnet. Vi har blivit biofober. Vi är rädda för en massa viktiga saker som faktiskt finns i naturen. Sverker Sulin sa ju någonting i morse där som jag fastnade för, detta med att naturbegreppet har blivit upplöst. Det där är verkligen på gott och ont. Alltså, där på många sätt är det bra också, därför att så länge vi rörde oss med en självklar syn på vad natur är och på vad naturlighet är, så fick vi också
mycket mindre av fria livsformer i samhället. Jag menar, i förrgår kom det nyheter om att alliansen föreslår att insemination av ensamstående kvinnor ska vara möjligt. För 25 år sedan hade det framstått som ett djupt onaturligt förslag. Idag tror jag nog att 80% av befolkningen självklart tycker att det är bra. Jag slår vad om att alla ni som sitter här är bisexuella. Det är helt övertygande. Det hade jag inte kunnat säga på en jägarkonferens för bara 25 år sedan. Så jag menar, det går framåt, va? Det finns fördelar. Ett problem det här med se men inte röra, det tycker jag framkommer hela dagen, är det att det är allt färre människor som ens ser naturen idag. Jag tänker på 70-talet var det mycket upprördhet över kalhyggen, avverkningar och sådär. Upprördheten blev stor och det blev synlig, den kanaliserades ut i medierna därför att folk fanns på plats och såg detta i sitt vardagsliv när det försvann ett stort stycke skog någonstans. Man såg det helt enkelt. Idag så ser inte folk det, därför att det är så mycket färre människor ute i skogarna. Exploateringen som äger rum idag i skogsbruket är ju lika stor som tidigare, vill jag påstå. Det är egentligen ingen större skillnad. Det är lite mer gröna bokslut och lite propaganda. Sådär. Men i stort sett så är det ungefär lika illa och kanske värre på många sätt. Skogsindustrin kommer ju undan hela tiden och har en väldigt skicklig propagandaapparat där. Och det där är ett jättestort problem. Men det är så få människor som idag ser det där. Och då blir det ingen upprördhet. Eller i skogen bakom våra hus i Dalafloda, en by som heter Hagen där, så för 2-3 år sedan så slutavverkades en sån här spelplats för tjädrar. Med sån här töjtallar eller vad heter det alltihop. Flera hundra år gammal förmodligen. En ganska stor händelse. Det var några naturnördar som stred hårt för att det skulle stoppas. Sen ägde det ändå rum, avverkning, allt var borta. Och det intressanta då, det var detta att jag hörde inte någon i byn där, eller byarna, som pratade om detta. Det fanns liksom inte med på kartan. Ingen hade märkt det helt enkelt. Och det där säger någonting om att inte ens ute på landsbygden så ser vi egentligen längre särskilt mycket av det som äger rum i naturen. Och det är därför det är så fascinerande numera när man ibland man är ute och går med någon riktigt gammal människa i så här skogar. Inte minst då i Dalarna då jag brukar gå omkring i skogen. Och man går med någon som är 60 år som fortfarande kan namnet på någon sån här bergsknall eller någon liten ravin eller någonting. Alltså alla de här namnen som nu är på väg att blåsa bort från vårt språk helt enkelt. Därför att ingen längre rör sig ute i de där trakterna. Namnen försvinner. Vi ser inte naturen. Vi rör inte ens den för det mesta. Och det där är nog verkligen något som... Jag ser det på... Jag sa det till Henrik igår där att... Jag ville nämna någonting om den här paradoxen. Att jag har ju sen senaste 5-6 åren som jag träffar... Eller jag träffar väldigt många klimataktivister och djurrättsaktivister. Och jag är till och med medlem i Klimataktion. Och jag skriver förord till djurets etiska böcker och möjligt. Men det som har förvånat mig så oerhört mycket är att många av de människor som är klimataktivister och som är djurrättsaktivister är noll intresserade av levande djur och växter egentligen. Alltså det är ett mycket fascinerande fenomen detta att jag kan stöta på människor som kan dra alla tänkbara statistiska uppgifter om issmältningen vid Nordpolen men som inte kan skilja en talgoxe från en blåmes. Och det där är någonting som har, alltså det är någonting oerhört faktiskt som har hänt där. Och det har väl helt enkelt att göra med detta som så många har pratat om att vi inte längre rör oss ut i naturen. Jag tycker priset där togs väl av, vad heter hon? Jag har nästan glömt bort det, Maud Olofsson, just det. Under Linnéåret där så klagade hon på någon sån här mässa och slag på att i det här landet har vi varit så fixerade så länge vid att leta upp sällsynta rödlistade skalbaggar. Men det ska vi sluta med för nu är det de gröna entreprenörerna vi ska intressera oss för. Det är de vi ska leta upp. Det är riskkapitalisterna. Det är det som är intressant. Och där har det verkligen hänt någonting. Alltså inte ens de partier som åtminstone skryter med att de har en grön liten färg kvar i politiken håller på med sånt där. Jag vet inte hur länge jag kan prata. Jag pratar på lite här efter mina anteckningar. Ni har väl ingen brådska den här bussen. Det enda jag oroar mig för är att min hund ligger där uppe. Jag ser att det vinkas där, men det får mig känna mig kunglig bara, så det gör ingenting. Men då kan man fråga sig, vilka är det som är ute i naturen då? Ja, när man går på gatorna i byarna i Värmland eller Dalarna så är det ju så att det är jägarna som är den sista resten av individer, människor som verkligen kan någonting om hur det ser ut ute i skogarna. Det är helt klart att det är på det sättet. Och det är ofta de som får definiera vissa viktiga frågor för oss.
Jag vill påstå att det är jägarna som har åt oss definierat vad vargen är för någonting. Vargen är ett sändebud från staten, ingenting annat. Det är ungefär så det är definierat. Och det är klart att det är ju en ganska smal definition av detta ganska intressanta topppredator som Henrik har skrivit bra. Och det här tycker jag är ett stort problem. Alltså, jag tror att mycket av det här som handlar om vargfrågan, den var ju uppe nu senast här, någon som ställde frågan, handlar ju ganska mycket om, vad ska vi kalla det för, den sociala utarmningen på landsbygden. Det tror jag verkligen är centralt, det måste man förstå. För bara en generation sedan, 25-30 år sedan, så fanns det massor av folk som var aktiva i partier, i bildningsrörelser. Det fanns lanthandlar och allt möjligt. Idag är det svårt att få ens aktiva i vägföreningar och sådana saker. Alltså, det är väldigt ont om människor som möter varandra och för fram olika intressen så att det uppstår någon balanserad syn på saker och ting. Och då tycker jag att just jägarkåren som idag hyllas så väldigt mycket här, det är ju nästan varit jobbigt att sitta här tycker jag. Faktiskt. Därför att det är, har varit väldigt mycket propaganda under dagen tycker jag. Har börjat mer och mer fungera som en slags militant minoritet på landsbygden. Som har fått makten att definiera alla de här sakerna. Viktiga saker. Och det ser man ju väldigt mycket när man jobbar i medierna. Det är ju helt uppenbart så att fort man skriver om vargfrågan så får man 50 mejl från upprörda jägare som säger sig eller tror sig tala för hela landsbygden när det gäller varg eller björn eller rovdjur överlag. Alltså. Och det där tror jag är ett jätteproblem. Alltså, jägaren är för mig en högst tvetydig figur vill jag påstå. Och jag tror att det är så i dagsläget är det nog så faktiskt att jag tror att den bild som jägarna byggt upp av sig själva, den är på väg att skrämma bort en del potentiella utflyttare till landsbygden då faktiskt. Det är helt klart att det är på det sättet. Jag tror att en del människor skräms av den bild som jägarna, både ger om situationen hur det ser ut och så här, och den bild de ger av sig själva. Det är en sorts militant opinion som är farlig. Men jag ska inte prata mer här, jag har massor av anteckningar, men bara kort alltså. Jag tror att ska vi få människor att bli mer intresserade av naturen igen så är det viktigt att bygga upp massa folkrörelser. Men det viktigaste tror jag ändå förblir det att få igång politiska debatter som handlar om de verkligt tunga frågorna. Om klimatet, om miljön och så vidare. Därför att om vi gör detta till de brännande frågorna, då kommer människor att bli mer intresserade av att ge sig ut i naturen och titta på den. Jag tror att politiken faktiskt här erbjuder en öppning så att vi går ut i naturen för att se vad som är på gång. En väg som, man behöver inte vara jägare, det bästa är att vi sitter där som zenbuddister på en stubbe i skogen och tar in vad vi ser. Det är den bästa vägen ut och den vägen öppnas tror jag via mer brännande politiska debatter än vad miljöministrar och andra har förmått under väldigt lång tid. Tack.